Mitt namn är Mikael Torstensson. Jag arbetar på Svenska fotbollsförbundet som Integrity Education Officer. Jag arbetar med två av våra regelverk, kopplat till fotbollsagenter och kopplat till matchfixning. Jag sitter här på Hammarby IP idag och jag har precis besökt den 28:e klubben i EFD-kollektivet, det vill säga alla föreningar i Åbo Damallsvenskan och Elitettan som är på prioriterade serienivåer som vi föreläser för i år. Så att, ja, träffat Hammarbys damlag idag och föreläst om agentregelverket och om matchfixning. Man måste hela tiden vara proaktiv i det här arbetet. Varje ny generation fotbollsspelare måste förstå hur allvarligt matchfixning och manipulation är och hur mycket det kan skada fotbollen. Och förstå varför problematiken finns, vad vi gör åt det och vilket ansvar man har som spelare helt enkelt. En liten grej för er kan ju vara en pusselbit för oss i en pågående utredning till exempel. Så det är verkligen jätteviktigt att man liksom vågar höra av sig.